Kaski. Och det sitter! Oliver Kaski gör sitt första SHL-mål. Och HV71 har vänt och leder med 2-1 efter 12 minuter och 21 sekunder. Och vinner. Kaski får igenom det där skottet och hittar nät igen. För andra matchen i rad igen målskytt Oliver Kaski. Smäller ryggen, inget gehör från domaren. Skott här från Kaski istället. Oliver Kaski med sitt andra mål i matchen fram till 4-0. Spelar André Pettersson istället som gör det där. Och så spelar han för Oliver Kaski som skjuter! 1-1 för HV71. Vilket vackert hockeymål av Jönköpingarna. Oliver Kaski efter 14-0. Ja, och jag var på gärsken att säga så här. André Pettersson syns för lite. Han har pucken för lite. Den typen av kvalitetsspelare. Ganska sen in i anfallszon där också, men får pucken.